Kronprinsessan Victoria, 47, är inte direkt svältfödd på positiva kommentarer och lovord när hon gör officiella framträdanden. Men nu får den svenska kungligheten kritik, och det av experter i Danmark. Tillsammans med prins Daniel, 51, deltog Victoria nyligen i en viktig diplomatisk händelse i Berlin. Makarna representerade Sverige vid firandet av det nordiska ambassadkomplexets 25-årsjubileum. Evenemanget samlade flera nordiska kungligheter, inklusive det danska kungaparet och norska kronprinsparet. Besöket innehöll tal från de kungliga gästerna, vilka nu analyseras i detalj. Och det är här Victoria åker på pumpen. Kronprinsessans tyska språkkunskaper får nämligen skarp kritik från experter. Filip Ostrovich, litteraturvetare och retoriker vid Copenhagen Business School, uttrycker särskild besvikelse över hennes inledning på tyska. Han påpekar att drottning Silvia, 80, har tyskt ursprung och menar att förväntningarna var högre. Det är trots allt det närmaste Tyskland kommer en drottning. Och så talar hon inte tyska. Den där inledningen var bara lite halvbra, vi hade förväntat oss mer från tysk sida, säger Ostrovich i tidningen BT:s podcast, Kongehuset bakom kulisserna, och fortsätter. Kung Fredrik talade bättre tyska i sitt tal än vad kronprinsessan Victoria gjorde i sitt. De övriga experterna håller med om att Victorias tal blev ett fiasko. Det gick inte så bra för Victoria, säger Berlingskes hovexpert Jakob Sten Olsen, som menar att hon talade med en alltför gullig röst, rapporterar Expressen. Det är något av det trötigaste och sömnigaste jag har hört, säger retorikern Mette Hojen. Kanske bör den svenska kungligheten nu överväga att ta några privatlektioner i tyska av mamma Silvia inför bästa besök.